Välkomna guys till den näst sista Trinity-videon på min kanal ever. Idag blir det Trinity, den sista Trinity för alltid. Ja, jag hoppas att jag vinner då. Och vi ska köpa en GX Edition, det kör vi på en ICA. Lite som Asian Break, vi behöver den för det är så dåligt här. Vi ska se om jag kommer in, vi behöver 20 sekunder då. Från och med nu. Och då ska jag hålla mig i 2 minuter. Jag ska vinna till... Förlåt sektorn, jag har vunnit en gång. Så jag ska ta fram ett Marie-kex här nu. Ja, vi ska hålla till 2 minuter 20 sekunder. Det är lite krångligt. Jag tycker om när det är svårt och krångligt. Jag kan lätt bli irriterad. Ja, lite krångligt. Men här har vi ett Marie-kex. Äter det så har jag förlorat. Och jag får inte slicka på det eller göra något. Så här. Jag får inte slicka på det, jag har inte gjort det än. Det ser ut som det, men... Den luktar gott. Och de ser ju jättegoda ut. Men nej. Jag ska inte förlora. Sen ska det komma en trantlaff efter det. Det blir faktiskt sista trant-videon på min kanal. För alltid. Ja. Så det. Ja, det jag tittar ut. Det är dåligt väder. Ja, och det är... Ja, det är några barn som ska gå hem nu från skolan. Mm. Ja. Det är svårt fortfarande. Mm. Vi har ju fått... Alltså, förpackningen är ju riktigt, riktigt fin. Det här måste vi köpa i sommar. Och göra lite videos på det. Ja, så är det. Härligt. Ja, så är det. Det känns konstigt att vara tillbaka med Trinity. Men jag, då har jag... Jag gjorde ju massa saker innan Trinity. Och det kommer komma så en lång period nu igen. När jag kommer införskaffa nytt och göra sådana saker. Innan det blir så här lång tid period från Trinity. Ja. Men det här, när jag spelar in den här videon så är det 4 april. Men den kommer upp mycket senare. Yes. Jag tycker Stevie Kex. Eller Marie Kex. Mhm. Det luktar ljuvligt. Det känns som det tar längre tid att göra Trinity nu än vad det gjorde förr. För det är inte lika kul längre. Det är därför det tar sån tid. Ja, det är lätt. Det är lätt. Jag är inte rätt sugen på att äta då. Men det luktar gott. Det luktar inte så mycket, men det är gott med Marie Kex. Ja. Jag skojar bara. Ja, jag vinner då. Igen guys, jag har vunnit igen på Trinity 2 gånger. Jag sa att jag skulle vinna. Jag har blivit mycket manligare på det. Ja, och det är inte så kul och det kommer aldrig komma Trinity. För jag tycker det är långtråkigt. Ja, ja men då får jag tacka för er som har tittat på denna videon. Säger gilla och kommentera. Prenumerera. Spring från delen som ser ni alldeles till video. Vi ses i nästa klipp. Ha det bra och lyckas igen. Hej då. Vi ses i nästa Trinity-video. Då blir det en Trinity-laugh. Vi ses då. Hej då.